Andersson som tar tag i pucken för Karlskrona. Jimmy Andersson får den möjligheten. Bra räddning utav Bjure. Första målchansen till Karlskrona. Det där skickligt. Det är en bra möjlighet till slut för Karlskrona. Ja, det är Karlskrona som har haft de bästa chanserna även om det är mållöst. Vi tar undan och så är det Jesper Olofsson som sätter fart för Karlskrona. Och där kommer 1-0, John Hedrion. 1-0 Karlskrona. Här kommer Gustav Possler. Ja, det är en bra passning och det är kvitterat. Det är kvitterat. Viktor Olofsson kvitterar för Modo. Bröderna Olofsson inblandade i båda målen här. Det är ett tjusigt anfall. Grundel motar skott. Bergström lägger in framför kassen. Det är läckert spelat när Karlskrona tar ledningen på nytt. Mattias Guter 2-1. Pettersson kan trampa igång. Pettersson, hur långt kommer han? Det är ett solomål av Emil Pettersson som kvitterar för Modo. Vilket mål av nummer 14, Pettersson, som ser till att det är 2-2 i ABB Arena. Oldsamfell hämtar sig för Karlskrona och så blir det helt öppet när Modo åker på byte. Här kommer Joakim Rodin. Rodin får läget och Bjure med räddningen. Viktig räddning på nytt av Jonathan Bjure när Joakim Rodin får läget. Tio sekunder kvar. Sista möjligheten här då för Karlskrona. Skottet för Jimmy Andersson! En sekund kvar, Jimmy Andersson! Och det första Karlskrona-seger sedan november. För Karlskrona att äntligen få vinna en match igen i SHL-hockeyn. Senast det hände det var den 28 november. Linköping borta.